Sån är Armstrong. Växjöutvisning och så blir det fighting efter det. Och en hel del av den varan Nygren är fly förbannad. Det är Nygren och finske Varakas. Ni ser 8 Varakas och 32 Nygren där i Färjestad. Du har läst det tidigt här, Thomas. Det finns ett trötthetssymptom hos spelarna. Ja, irritationströtthetssymptom. I det här fallet så är det ju Connelly som åker ut för en tackling mot huvudet, tror jag, utav en Växjöspelare. Markusson här. Här har vi ser den här situationen i det läget där. Ja. Trycks upp emot armen, trycks upp emot hjälmen, och det gör att det också sluta med bråket. Den där tacklingen då, Thomas, hur ser du på den? Vi pratar mycket tacklingar mot huvudet. Här är armen uppe ifrån Markusson. Och du säger vad? Chans mellan Nygård och Berglund. Ingen åtgärd från domarna. Markusson går in för att skjuta. Och det blir mål! Det blir mål på det där! Det blir mål! Växjö avgör efter en mycket märklig sargstuds! Växjö avgör! Markusson skjuter och den bara dimper ner! Och Hallam kliar sig i huvudet och vi gör detsamma. Hur gick det där till? Och nu blir det fight! Nu blir det slagsmål! Och Lassila ligger ner! Här händer det saker. Alla spelar ut på isen. Nu är det fight efter det här målet. Lassila gick omkull där också. Lassila åker därifrån, som ni ser. Efter att han vänt som kull i de här situationerna. Och samtliga spelar ute på isen efter en mycket, mycket märklig situation. Och nu är slagsmålet igång. Tollefsen är där förstås. Och det är fight också där nere. Ser, där blir det riktig fight mellan Hilding och Niklas Lundgren. Hilding och Lundgren. Och här gäller också att spelarna passar sig så att de inte får matchpenalty och får längre avstängningar. Det kommer bli matchstraff på det där, men frågan är ju om det blir förlängda matchstraff. Om det används vidare och så. Sam Hallam är upprörd där nere. Och vi måste höra också kommentarerna nere, men först måste vi alltså se på målet. Trots allting som händer. Vilken kalabalik här, Thomas! Ja, det är lite tjafs fortfarande. Vad hände här? Här har vi målet. Pang! Pang. Ja. Och så träffar den uppe i glaset och studsar tillbaka ut från den sidan där skottet kommer ifrån. Nej, men titta. Och jag tittade också som alla spelare ner i hörnet. Och även Wenzel, han står ju också och tittar ner i hörnet. Det är sanslöst vilket mål. Ja. Va? Har du sett något liknande? Nej, jag har aldrig sett något liknande. Skottet i glaset går tillbaka på samma sida. Det har jag aldrig varit med om att det gör. Titta! Helt osannolikt. Och vem står där om inte självaste Alexander Johansson och gör sitt sjätte mål i slutspelet? Och han tittar sig om ungefär som att, kan det här verkligen vara sant? Var det där min puck? Ja, det är nästan så att man tänker så här, var den uppe i nätet eller någonting sånt där, kan jag precis tänka mig. Men han, och både du och jag och alla andra tittar ju bort mot runden för att följa pucken mot det andra sarghörnet, och sen är tjafset igång. Men det är ett av de märkligaste avgörande vi har sett i slutspelshistorien. När Växjö avgör den här matchen. Och med vilka känslor vi går in i nästa match är det också övermorgon i Växjö 2-2 när vi bär med oss det här. Det kommer skjuta där nere i Växjö. Ja, det är mycket märkligt. Ska vi ta det igen med tillsammans? Ja, jag tror vi har intervju på gång där nere också. Då kan väl Lovisa också prata med Alexander om hans kanske märkligaste mål i karriären. Ja, eller? Vi ska göra det verkligen. Alexander Johansson, ett märkligt mål kan man minst säga. Ja, det var det. Du står väldigt påpassligt där, kan du berätta? Vad sa du? Du står väldigt påpassligt där, kan du berätta? Det blir ett skott och så tror jag den tar precis i den plexibiten där på plexiglaset, precis under där. Och så studsar tillbaka och sen, jag vet inte vad vänster står och tittar på, men jag har pucken på bladet och lägger in den. Men du har koll på det hela tiden, du ser att pucken studsar åt... Åt det här hållet tillbaka, ja, 100% den ser jag. Snack om att vara het i slutspelet och vara med. Ja, nej, det studsar med, det är ju sådana här grejer, små saker, men ja. Vad var det som hände efter det där målet, för det blev ju verkligen rabalder och släppte. Nej, jag såg faktiskt inte, jag mitt inne i högen, så jag har inte en aning, men... Det har varit grinigt hela semifinalspelet här, så det är mycket känslor och det är två jämna lag som möts, så det är inte förvånad. Det har varit gnälligt under hela matchen. Vad tycker du om den? Nej, det är som det är. Domarna försöker hålla det på en bra nivå, men
det är mycket känslor och mycket vilja och lite trötthet däremellan. Så, men ja, vi gick vinnande idag i alla fall, så det var viktigt. Var någonstans skulle du ranka det här målet? Ja, vi har med oss Leif Karlsson, tror jag, där nere från gångarna. Leif, om du hör mig. Ja. Har du varit med någon märkligare? Nej, men det studsar ju fel i plexi där, och det är inte så mycket att göra åt. Vi har ett kontringsanfall där jag tycker det blir neddraget på Nygård, som jag ser det från båsen. Men så här är det, det är små marginaler. Nu gäller det bara att glömma det här och gå vidare. Jag såg att du, när ni gick ut där, så var det en hel del snack. Alla spelare var ute på isen. Uppfattade du slutet efter signalen här? Jag såg att du pratade en del med Hallam också när ni gick ut där. Ja, men det är ju Lassila som är framför vårt bås och hånar oss, och det hör inte till. Och då får han ta den smällan han får i mitt zon. Okej, okay. vi tittar på det. Jag vet inte om vi ser hur Lassila... Ja, det har skett innan. Titta, där i så fall. Det är en riktigt bra Hollywoodspelare också. Ja. Ja, du menar att han inte åker på sån smäll där? Nej, nej, det tycker jag inte. Men vad gjorde han Lassila då, innan? Nej, men han är framför vårt bås och hånar att de vinner. Och jag tycker det räcker med att man vinner en hockeymatch. Lite respekt måste man visa. Ja, vi kommer in med ännu mer känslor på något sätt efter allt det här. Hur sammanfattar du den här kvällen? Nej, men jag... Nu hör jag igen. Nej, men första perioden är vi inte riktigt där och tävlar på rätt nivå. Jag tycker vi jobbar oss in i matchen och får kriga enormt hårt för att göra det här kvitteringsmålet. Och sen har det ju kunnat gå hur som helst. Så att, vi behöver komma upp. Det är små marginaler som jag alltid har sagt. Och vi var inte riktigt där med avsluten idag. Och då blir det tufft. Jag ser bilderna igen. Vad pratar ni om, du och Hallam? För Hallam var ju framme till dig där. Ja, men det kan det stanna mellan han och mig. Ja. Du, vad kan bli bättre?